Och kväll och välkommen tillbaka till Fantasytuben. Jag kommer att gå igenom lite olika besparingar som jag potentiellt skulle kunna göra i mitt lag. Så jag kikar lite på mitt lag, möjliga besparingar, och så får du berätta här under vad du tycker om dem, om det är bra eller dåliga besparingar. Och som vanligt är det att bara gilla, bara prenumerera, det är helt gratis och du supportar kanalen på det sättet, så gör gärna det. Så om vi börjar med att kika lite på mitt lag här, så ser vi att just nu ser det ut så här, och jag har Krasniqi, Dahl, Strygel Larsen, Abrahamsson och Fosaie just nu. Santos på bänken inför fina kommande omgångar. Sen har vi Danasi, Sinelli, Bergvall, Saletros och Lundgren och Pittas längst fram, och två stycken vaskanfallare på bänken, vilket jag inte är helt nöjd med. Och med tanke på att jag har Fagerström, 4,5 miljoner målvakt i Västerås, med tanke på att jag har Larsson och Dahlsson som kommer inte få någon speltid, så vill jag nästan göra någonting åt laget som det ser ut just nu, och jag överväger det, och några saker jag funderar är att kunna nedgradera, och till exempel skulle jag kunna nedgradera från Santos till Stål. Jag skulle tjäna 1 miljon på det här, Santos 6,5, och de har ganska liknande schema, så här skulle jag alltså spara 1 miljon om jag bara gjorde den nedgraderingen. Och Santos är dessutom ingen kille som jag spelar ens i första omgången, så det är möjligt att det skulle kunna vara en potentiell nedgradering med tanke på att Ståhl har varit ganska offensiv, men inte lika offensiv som Santos, men kanske är det så att 1 miljon ändå är värt det. Kikar vi vidare på nästa möjliga nedgradering, så skulle det vara Lundgren till Alamari. Här skulle jag bara spara 0,5 miljoner, så här sparar jag inte jättemycket, och egentligen vill jag gärna ha kvar Lundgren, för han är så involverad och så aktiv, och så mycket assist kommer han få. Blir det assist i alla fall i Geist, då kommer han stå för dem, tror jag. Så Lundgren med det här fina schemat vill jag ha, även om Alamari också har ett nästan lika fint schema. Men Lundgren skulle jag helst vilja ha kvar med tanke på att han spelar mot Brommapojkarna som har haft det tufft. Mot Värnamo som bygger om, mot Norrköping som vi inte vet riktigt vad vi har dem, och sen Mjällby och så vidare. Så det är ganska lika matcher, men Lundgren, jag vill egentligen ha kvar dem, så kanske ska han vara kvar i mitt lag ändå. En annan potentiell nedgradering som jag skulle kunna göra i mitt lag just nu är att jag tar Sinelli som jag precis har byggt om i laget för att få in, och sen istället byter ut honom mot Skrabb, och inte lika fint schema, och Skrabb, han är ju på fasta situationer, han spelar 90 minuter, han tar straffar och så vidare, så han är ju potentiellt ett säkrare alternativ, och här skulle jag spara 0,5 miljoner också på att gå från 9 miljoner Sinelli till 8,5 miljoner Skrabb. Men jag vill nog gärna ha kvar Sinelli också med tanke på att han såg så bra ut träningsmatchen han hade, och det är en liten chansning också, 60-70 minuter kanske man kan räkna med, men jag tror egentligen att mot Värnamo, mot Västerås räcker det, så får man se lite vad man vill göra sen, men också en potentiell nedgradering där. En annan nedgradering skulle jag kunna göra längst fram, att istället för att ha Pittas längst fram så skulle jag kunna byta in Ferrari. De har ju givetvis samma matcher eftersom de spelar i samma lag. Här skulle jag tjäna 3 miljoner, så här skulle jag tjäna riktigt mycket cash som jag skulle kunna investera i övriga laget. Och det är också ett byte som lockar, att kunna förstärka bänken, att kunna förstärka med andra anfallare, kanske ta en premium målvakt och så vidare. Men samtidigt så är jag ganska sugen på Pittas också, så just nu vet jag inte, men jag skulle ändå säga att med tanke på de förändringar som det skulle kunna bli i laget här, så är det ändå liksom Sinelli vill jag helst ha kvar, Santos vill jag helst ha kvar, Lundgren och Pittas vill jag också helst ha kvar, men samtidigt så det är 3 miljoner totalt som jag skulle, eller 5 miljoner totalt som jag skulle spara om jag gjorde alla de här sakerna, och jag skulle säga att mitt lag ser inte nämnvärt svagare ut, kanske lite, och här är dessutom 5 miljoner mer att spela med, så det här är laboreringar som jag gör inför deadline som är nu på lördag, så missa inte det. Så lite spridda tankar från mig, vilka besparingar som jag funderar på att göra i mitt lag. Så berätta gärna vad du gör i ditt lag, berätta vad du tänker göra, berätta vad du blickar emot och vilka byten du gör, berätta där du tycker att jag inte ska spara in och så vidare. Och som vanligt så får du jättegärna gilla, jättegärna prenumerera, haka på ligan och allt som möjligt, allt som vanligt, så gör du det så supportar du kanalen och det är helt gratis, så jag är tacksam om du gör det. Men ja. Det här är fantasy, det spel och det är inte meningen med livet.